Det var skillnad det. Oj, oj, oj. Ja, det var det, verkligen. Lite mer höjdroder så hoppar han nog upp ännu tidigare, vet du. Jag kan ställa om det. Jag flyger mycket med dyktrim. Se vad mycket dyktrim jag får ha. För att den ska flyga rakt. Där, så. Ja. Nej, ja. Ja. Nej, tomgång. Ja, nu är jag nöjd. Vaken på de här småkärnen, det var där den stod runt, den här hoppade ur. Jaha, du. Den böjde till ett. Nej, fan. Där har vi den. Så kan jag ändå avsluta. Ja, som avslutning. Kameran går, så nu får du skärpa det. Ja. Ja, det är det. Nu blir jag nervös. Nu ser jag hon ballonar. Ja, den är baktung så där. Ja, jag tror det. Upp, upp, upp. Vilken puss. Jag ska nog behöva lite tyngd ifrån detta. Ja. Ja.